Då står jag här med Claes Lindberg, vinnare av Årets Kock 2012. Hur känns det att vara tillbaka här? Kul! Alltid lika pirrigt att komma tillbaka och få se på tävlingen. Så jag är lite nervös över dagen, hur det ska gå. Vad var den största förändringen med att vinna Årets Kock för dig? Alltså det absolut största, det är den här bara själva omvälvande känslan att äntligen ha lyckats med det stort och högt uppsatta målet. Så jag, bara det var en väldigt härlig känsla. Men sen det här kontaktnätet och alla möten och häftiga resor man får göra, det går inte att jämföra vad som hände innan. Vad betyder svensk, eller vad betyder Årets Kock för gastronomi i Sverige och för svensk matlagning? Alltså, Årets Kock ska ju vara en spjutspets och leda och driva branschen framåt. Där de bästa kockarna ansöker och till slut vinner. Och den har ju otroligt stor betydelse för hela branschen. Och vi ska hjälpa till att utveckla och pusha och ifrågaställa vad som händer faktiskt. Så jättestor betydelse. Vad tror du om Årets Kock om 5 år? Vad tror du framtiden? Hur ser framtiden för Årets Kock ut? Jag tycker att det är en ljus framtid och om 5 år tror jag att det har utvecklats och blivit ännu mer den här egna matlagningen. Man ser de här kreativa kockarna verkligen så här visa sina goda rätter och de blir mer personliga. För just nu kan man se vissa lika mönster, men jag tror att det kommer bli ännu mer egen matlagning och har även höga förhoppningar att den här råvarukorgen utvecklas vidare på ett intressant sätt. Just i år är det ett nytt grepp med ankan som jag tycker känns intressant. Vad har du för förväntningar på den här dagen? Höjdarna, bra stämning, bra drag i publiken och en superjämn tävling. För det är den faktiskt bästa underhållningsformen att kolla på tävling i matlagningen. Det doftar, det smakar, det är nervositet och en riktigt skön stämning. Så det hoppas jag på. När du står här, blir du sugen på att tävla igen? Den är svår. Alltså, det är både ja och nej. Alltså, det är klart att man vill se och kolla lite vad de håller på med. Men det pirrar och man får den här sköna ångesten som alltid finns där. Så jag vet inte faktiskt. Pass. Tack så jättemycket.